It's a mick på den här boken. Innan var så jävla, det var så jävla, jag höll på att klaga och sånt fan. Jag fick inte liv i den, jag tyckte inte att de var respons. Det var att de missade flera av mina, samtidigt som allting blev helt kryddat av såna riktiga jävla noob-misstag. Så jag lär förlora tre liv innan jag ens klart av första banan. Ja, jag blev lite nyfiken på det, för att det är först nu som jag har fått upp ögonen för speedrunning. Och en av grejerna jag tänkte på var just nothing but trouble. Så det är i alla fall att jag började kolla på lite folk som hade speed runnat detta. Så det är typ så först ett par månader sedan jag förstod att jag gärna skulle sist upp speed. Här dör jag alltid. Det här är en action slutar. Ah! Fucking shit. Men fungerar det ju, jag tycker jag trots att här dör jag alltid. Ah! Yes! Fuck me! Jag har inte på grund av konstig joystick, så jag har faktiskt inte kommit så här. Kommit så här jävla långt. Sen... Ah, nej! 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 The fuck! Nej, vi slänger ner och ställer fast för att vi knullar sig. Come on! Ah! Ah!
nu utbildar. Det är ingen idé att ta den där grejen som sitter i lampan. Ah, ah, nej! Jävla kul! Kom igen, jävla fitta. Hoppa, ditt jävla ludo! Ja, den är så sexig. Yay! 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 Ah! Kuken, din jävla lilla fittludo! Ja, alltså jag måste ju klara den och lämna den. Kom yay! Fuck it. Hon kör någon jävla trollflickan som går på mig. Ah! Jag tror inte jag har varit på den här leveln på typ 2 år. Jag har visserligen inte spelat, spelat så jävla mycket heller. Det här med de jävla hoppande fiskar. Ah! Det är bara ett jävla bi som flyger honom och hoppas att det är där. Sen är det inget mer som... Så kan bara hoppa av honom. Lyckat! Fan vad slöd burkjävlar är. Bara för streamingen. Ja, eller vad? Ja. ABS sur något fruktansvärt. Ja, men det är inte helt liksom. Hallå? Jag föredrar ju visserligen att de prioriterar streamen. Nej!
satans piss hot. Fish and fighter. Jesus Christ. I do have beefier machines than this, I guess. Don't necessarily have to run it on the shittiest laptop. I was gonna say, why the fuck are you not running it on your 10? No! No! You... Mascava. If it. Come on, accept cookies, you son of a bitch. Ah, här. Det är nog det enklare stället att förändra detta på. Helt otroligt. Hej, kom. Ah. Kom igen! Okej, på sätt och vis jag inte borde vara på. Jag får avsluta min webbrowser. Here. Yes. Once. Promising. Child actor. Come on! Två backspace! Seriously? Man! Det är fan helt otroligt. Once promising child actor turned junkie plays retro games on Commodore 64. Det var väl tillräckligt tilltalande. Men kom igen, vad slagna slöden är. Det är ju helt otroligt. Dör. Det här är otroligt. Wait, you just click double window. Blah blah blah, I don't want to do anything. Fuck you. Yes, come on. Jesus Christ! Is it really this slow? Yes, using up all the resources. Yeah, I'm just... Yes, there we go, done. And now that should be reflected in the stream. This title may conflict with Twitch moderation promises. Okay, well then I should maybe change it. Remove the turn junkie. Yeah. So sensitive. Done. Okay, so that should be done now, I think. Då står det knulla CP på skärmen. Once promising child actor plays retro games on Commodore 64.
One watcher, that's me. I'm my own best friend. Mine! Ska vi höga dig då? Jävlar vad man såg oss kraft. Det har jag aldrig sett. Jag har aldrig tänkt på det. För jag satt och lekte jävligt mycket med OBS när vi höll på att fäcka det här med nyhetsgrejerna och invertera bilder och allt det där skit. Så jag, då var den aldrig så här. Kolla Task Manager, se vad fan som händer. Du vet. %, OBS. Och den använder 192 meg RAM. Vad använder han CPU:n av? Performance. Alltså någonting hände ju. Helt uppenbart rätt nyligen. Jag har ingen aning vad fan som hände. Faktiskt. Kanske priset av att ha Microsoft Firewall igång. Turn this shit off. This shit can be off. This shit open. I do indeed. Fancy pansy. Okay. That looks about right. About right. Well, no. What the fuck is this? Can I remove that? Stupid. And I don't really need that. Lägg den höga. Okej. Okay. Vad fan nu? Funkar det? Flyter det på rätt bra? Eller? För ibland är det lite lagg och ibland är det rätt. Fungerar det bra? Kolla liksom. Ja, jävla laptop. Jag har liksom en i7 laptop också med så.
Jag börjar ifrågasätta exakt hur folk lyckas få corona också. Ja. Med tanke på att jag har åkt i tåg 7 månader. Ja. Ner till den bort varje jävla dag. Ja. På kontoret utan mask. Och jag har jobbat varje dag precis på kontoret här i Amsterdam. Jag åkte med varje dag. Ja. Hur lyckas... Jag är också lite så, för jag menar under hela tiden sporten bara varit tillåt och varit öppen och har jag varit där och druckit. Så har det inte funnits en bar, vi byggt den själv. Mm. Och suttit och druckit tillsammans med massvis med människor. Många av dem är folk som inte är holländare och som reser hela jävla tiden. Och ändå så på något sätt inte fått det. Jag är rätt grymt förvånad själv faktiskt. Ja, jag bara undrar. Alltså de måste ju göra någonting speciellt för att lyckas med den här bedriften. Typ att de står slickar på lyxdroppar och får hosta. Vänta lite, de finns inte något jävla juldemo. Men klart vi ska spela juldemo. Det är trots allt jul. Där är Christmas. Det lär ju vara på den absolut längsta nedsidan. Man kan inte gå uppåt till den. Ja, vi spelade ju juldemo förra året. Ja, det gjorde vi. Det kan vara. Men det kanske heter Christmas någonting. Jag tror att det heter X faktiskt. Ja, fast det lär ju finnas ett par. Var det inte så jävla nej-säger? Okej, fuck it. Var nej-säger. Hur ska det vara nej-säger? I know what I'm right. Jag sa någonting. X-Men-stämma. På dig. For the record. Det är inte för sig. Ja. Så jävla grej. Gud, så dåligt. Ja, det kan ju vara det. Hade inte varit för att det var på Kombinatius 4 så hade vi 100 på att det här hade vi gjort i Paint. Ja, typ. Med 90-talet någon gång. Ja, fan vad blåst du. Alltså, vad fan är andra som inte kan? Alltså. There we go. That a boy. Så. So. Nu snackar vi. Now we're cooking on gas. Ja. Oh. Så shit, vilket jävla pucko. Men jag trodde det var fest då. På Dam Square. Nej. Jag har missat under 2 års tid att det var fett. Alltså, jag har ingen aning. Speciellt när alla har hållit på att klaga på de nya restriktionerna och sånt också. Va? Det verkar precis som om det kom som en nyhet. Inte min avdagen. Ställde jag mig i köket. Är jag så jävlig? Jag vill slänga mig upp utan KB, så... Hur fan kan jag gå tillbaka en folder utan att knulla hela skiten? Fuck me. Jag tror inte man kan det. Va? Aha! Men det var något annat juldemo som var bättre om det var. Som page five eller något. Absolut inte. Så. Nej. Så. Ah. Aha. Det var fan detta i spel. Eller? Nej, men det är det inte. Det ser väl ut så. Far. Ah.
execution. Sounds a little Christmassy. Now we're cooking on gas. Jag tror det är den vi såg förra året faktiskt. Jag tror det också. Jag har för mig jag fick någon påminnelse idag. Men vi har minnen från det. Från den här dagen. Ja. Alltså jag måste säga att det var så faktiskt rätt hyfsat ut. Det verkar inte vara något lag på streamen där. Det är mest att lagga på boken. Mm. Vart var det eller bränna? Ja. De andra gröna då? Nej, det var ett annat del än det också. Xmas demo 2 du snackar om. Mm. White Christmas, literally. Ja. Kanske. Ja, no, maybe. Ja, men, oh. Riktigt nära recept där. Xmas demo. Skurken, skurken, en ninja. Shuriken. All rest reports in this demo are just on its way to screw up to you guys. I don't see the Christmas theme in this. Kiss hell, bitch! Det är nog lite ljud med sig tillbaka. Åh, oh, fuck me. Ah! Inte vad det är. Ah, jag har väl haft det här året. Skulle jag split. Det var för inte. Ja, det var det. Ja, ja. Nej, men som sagt, jag sa att jag har skrupning. Jag kunde göra ett piano och sätta i fast i grafik. Jag sa lite sunt i uttagning. Aha! En Lego! Såklart, vad annars? Ja, Bowser som tog den. He stole the princess and the bear. Mm. Combat school. Det är inte mycket jultema här, förutom att det är lite snö på dem liksom. Ska väl ha fett. Vart fan nu? Dör!
Thank you.
kan vi göra. Ja, de har säkert blivit glada på. För jag hade sånt jävla streak. Jag var säker på att jag skulle klara fjärde nivån. Vi är ändå ens först. Han står själv också. God jul, jävla missförstånd. Dvärg kuk. Rätt lite. Generellt lite. Vänta lite, fast när fuck, du har inte WhatsApp så man kan inte bildringa det på något sätt. Nej, jag vet inte. Ah, fuck. För vad man ser. Bara mina bokar står och gör saker. Men den ena streamar kommer då 64 och den andra, ja, i jobb-laptopen. Ja. Mm. Så hur har vi då? Men gud vad dryg du är. Okej. Jaha. Ja, jag vill nog köpa. Har du appen eller? Ja. Har du kanalen också? Nu ringer jag på Facebook istället. Ja, video testar. Ja. Ja. Tjena, tjena. Ja, vi har lite sån vit maktjul här. Vänta lite. Där, hur bra som helst. Fy fan vad bra. God jul, ditt jävla missfuster. Jag byter av det. Ja, okej. Okay. Varför kan jag inte du din dator då, jävla mongo? Men jag kan göra alldeles strax. Dagens jobb, herregud. Människor som du som skapade AIDS. Vänta lite. Jag pluggar in en riktig dag. Okej. Okay. Du behöver inte vara på Jonas i arslet. Jo, du behöver han. Sluta nu. Ha det. Jag ringer upp då. Ja. Stänga. Skål. Kom i juli, har vi sett. Nu gör jag det. Jag dummar bäst. Alltså Die Hard hade jag velat spela, men jag undrar om det. Flappy Bird. Det är någon som har portat till ett C64. Lustigt. Gamla... Ghost and Goblin ser vi slänga lite julaktigt.
Inget som är så jättehjulet. Fan, jag har inte så mycket spel ändå. Pyramid of Doom. Inte ens Pinball Madness. Det var mig. Pessa. Outrun. What the fuck? I don't want to remove it. Bla bla bla. Stop. Skön är det också. Fäkat ljudet. Emulerat då. Helt och hållet. Så när den gör en move-manöver så har de, gör de ett ljud som låter som det. Det var lite kul. Jag ska vara helt ärlig. Samma laddtider. Jag var drygt över att vi har med ett från TV Elite. Elite första släpptes på en disk. Ja, inte lite jag tänkte på. Vad fan heter det jävla helikopterspelet? Du hade det på din 64. På kassetter. Kommer ihåg att du plugga in den. Körde en run och så kunde du gå och dricka kaffe. Du kunde gå och skita. Klippa halva gräsmattan. Och sen så var den klar med laddningen. Det är viktigt att visa crack information. Skriva source code själv eller? Va? Behöver han skriva source code själv eller? Ska vi logga in här? Ja. Scalen jag har gjort av sidan är det bästa, men det är typ den bästa bilden jag kan få ut av. Vad är det, 4-3 eller? Ja. Så du ser hörnen uppe hos hoppan där det börjar borra. Du kan inte sätta någon text utanför borra. Och som är ovanför. Men nu ser man inte borra borra. Oj, vet vad som är det kul? Det är för fjärrstyrande, fast datorstyrande. Det är mycket enklare att gå fram till den riktiga datorn än gå fram till den. Property packing. There we go. I guess it's not my score, so why not? Timesheet? No. Program loading is a nice. Yeah, so we don't hear anything. Minimum feedback loop at least. Yeah, it's gonna take a while. Såg jag att jag får favoritgrannar där uppe verkar vara arbetslös nu. Okej. Okay. Så du det? Poster som kom till den. De var arbetslösa förmedlingen. Ja. Ja, fast man ska tydligen vara inskriven hela tiden. Får du söka? Man tar inte öppna brevet. Nej.
Fånga du. Det är ett rätt intressant koncept. Det borde vara rätt enkelt att göra en X-ray-maskin som kan läsa post utan att man öppnar det. Genom att bara med några jättestarka ledare bakom och någon jävligt känslig algoritm i förkanten. Finns det någon dokumentär om posthanteringen de har på Pentagon? Mm. De har någon sån också som alla paketen kollas igenom extremt noggrant, om man ska säga om det är typ droger, sporer och kemikalier och eller stödtrippar. Ja, ja. Sen så kommer först Andreas eller programmet. Kan du ta med mig? Ja. Atchoo. Thank you.
Ja. Det jag hör då, de snackar om bögar i bakgrunden. Vi är också tvärsäker på att det är ett gäng kameror som sitter och väntar. Fyra stycken olika sådana väntar. Uppmjukningskläder från Hanus. Din webbkamera stängdes precis av på din laptop, your power saving. Ja, din laptop har gått in med sånt halvsen, det är inte så schysst bränsning. Ja. Ja, jag minns när hon riktigt duktig på det. Det händer de bästa. Ja, jag streamar min Commodore 64 på nätet just nu. Vilken är det? Ja, jag får se. Ja. Jag skickar dem på Facebook. För det är nog där du är. Det händer de bästa. Ja, ska vi se. Ja, fy fan vilket jävla leten ser det här ljudet. Det är något sånt grunt. Jag streamar min Commodore 64. Ja, jag vet vad det är. Det är Twitchen. Haha, skojar jag bara. Så. Så det är något marfigt. Ja. Fast jag har inte din bandbredd med mer, liksom. Anyway. Alltså, om du kan kolla på detta här. Du stänger ner MSN och ICQ och... ICQ? Det var 400 år sedan, bro.
Funkar fortfarande. Jag kommer fortfarande ihåg mitt jävla nummer. Jag har fortfarande ja, men det var inte den jag ville skicka. Bara, någonting gick fel i min hjärna. Så, vänta. Ja, den. Ta-da, Twitch. Just nu håller de på att ladda ett spel i lite drygt 6 minuter. Och så har en skön bild på en av mina gardiner. Vad fan är det? Twitch. Har inte sex som har på sig, sluta sex. Fan, anyway, jag skickade den där länken till dig sen. När du har lite bandbredd där. Då skriver in den. Skriver in? Copy-paste, du idiot. Men det är från TV till dator. Ah, fancy. Fancy, håll på TV. Grejer. Oh, wow. Bitch. Vilken audio klipper så jävla mycket. Eller så är det du som klipper, jag har ingen aning om vilket. Något klipper. Varför gör du det ändå normalt namn? Säkerhetsson. Svart ska det vara. Jag har använt det nicket i 100 år. I olika konstellationer. Just, i olika konstellationer. Nej, tyvärr, jag kunde ta en tidsmaskin. Jag har innehållet jag till det. Jag är säker på att det var ett bra skämt om jag hade hört det. Ja, precis. Jag tror du missade hälften av det där. Lite drygt. Jag vill göra en grej, vänta 5 sekunder bara. Jag vill disconnecta från vårt jävla VPN. Från jobbet. Det känns bättre. Jag vill göra det, så... 5 sekunder. Vänta. Så... Så, jag är tillbaka nu. Jag hade lite för många... Sen lite stenar ut heller. Jag tror det verkligen det hjälper. Du är en trasig häst. Du är en trasig säp. Ja, en trasig säp med häst. Så. Ja, säg jag kom hem och tog sånt. Jag håller på att ladda Outrun. Men ja, man har på 10 minuter. Jag tror man har hängt, så jag tror jag ska gå och resetta och ladda ett annat spel istället. Ja, men du får stänga av ljudet på streamen. Annars har du mig på streamen. Och den är laggad. Jag hörde din röst i så 30 sekunder och så sänkning. Monopoly Deluxe. Är du säker på att spela Monopol, Daniel? Monopol? Ja, Mission Impossible. Dun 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 dun. Da-da-da! Da-da-da! Da-da! Da-da-da! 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 Ja, vi får vänta lite. Jag kommer tillbaka till en annan gång. Nej. Gamla köpsel. Ja. Mongolinerna. Inte så efterbliven som du. om du vill mäta med någonting. Liksom. Det är liksom en svår fråga att ge ett konkret svar på. Nu jävlar. Nu jävlar blir det rev. Nu ska jag äta fisk. Fancy. You want to restore previously saved games? Fuck no. Jag är här. Åh nej! Det är ett VIX 64-spel. Jaha, det är så. Och så ett textspel. What should I do now? Suck dick. I don't know how to suck something.
What should I do now? Read a book. Eat fish. I don't know how to eat something. Go home. I don't know what home is. Homeless bastard. Go out. I don't know what out is. I don't know what fuck is. What should I do now? He's been living a very sheltered life. I don't know what home is. Who knows? Ja, detta går bra ju. I don't know how to feel something. He's dead inside. Yeah, you're dead inside. Masturbate. Ah! Masturbate. Fitta. Understand you. What should I do now? What the fuck? Okay, I have to read the source code to figure out what's going on here. Fuck this game. I'm sorry. This is Mission Impossible on the VIC 20. Funny. Mission Elevator was cool, wasn't it? What's that platform game? I don't remember that one. Masturbate! Oh, Wizard of War. Do I have that one? Oh, no, don't do that. Mission Elevator, notable. Ja, ja, det är vi långt förbi den nu. Sorcerer Snowball. I just downloaded anything I could go get my hands on, actually, so I really don't... Sork. I love Sork. Sork. Så att det är vackert. Ja, fit ja. Undrar om det är två diskar eller... Stop digging around. God damn it. Okay. Take this. Take a little of that, love. Like being resetted like that, huh? Want me to be rough on you? I guess I'm just gonna run the disc and hope that it dupes. Or that it only needs disc one right now. Here we go. Här går vi. Som de säger på engelska. Här går vi. Fairlight! Yay! Oh, fuck off! From the Golden Collection. Oh, Fairlight. God bless you. I hope it's more than a story. They will only... Akron! Akron! Någon måste ju porta senaste... Vad heter det? Ja, det är inte business-ring till kvällen när datorn har sett. Så kör du fucka. Du, sista gången du visste om datorn fungerade med MT stort. Gå och lägg den där. Du kan inte MT. Du kunde Windows 3.1 och 3.11. Du hade aldrig... 355 eller NT4 eller NT5. Jag har NT4 så nu. Ja, fancy. Okej, fair enough. Jag skulle släppa lösa Andy på en av mina deployment-uppdrag och säga hur det hade gått. Det hade varit, vi skulle gjort en sån där vi hade bytt jobb ändå. Där jag var tvungen att, du vet så. Gör allting du normalt gör och kör en jävla lastare och... Gräv upp skit och elektricitet är upp skit och sen hade du och jag
Ja, internet kommer nog klara sig på något sätt. Vad tänker man glad din chef hade blivit? Du, varför gira det? Eller vad? I decided to reinstall the server. More to the point, why is Gira gone? Why is our tenants living in shit? Yeah. My brother didn't. Yeah. There's sewage everywhere. Jag tror inte jag hade kunnat göra så mycket skada på en dag. Det tror jag inte. Det är inte så att ni har så jävla mycket att göra. Ah, motherfuckers. God damn it. This is what the communist came to. Knälla upp. Okej. Okay. Daniel begär sig. Daniel begär sig. Typiskt Daniel. Vad fan nu då? Jesus Christ, det är ett annat textspel. Ett annat textspel verkar det som. Sork. Slut ut så. Ja, ah, herregud. Ytterligare ett sånt. Nej, fuck that shit. Ha det gott, Anna. Fan, Danne lagade julmat idag. Det var skitgott. Vad gjorde du? Ja, han gjorde pannbiffar, potatis och rödkål och hela kittet. Det var en god dag och en del av det. Nice. Stuntbike. Det kan i alla fall inte vara ett textspel. Okej. Okay. Ska vi se. Fuck you, asshole. Vad? Fan då? Motherfucker. Fan, vad slut jag är, man. You don't fight. Vad sa du? You don't fight. Nej. Vad gav du gjort? Vänta lite, jag vill kolla en grej först. Vad sa du? Vänta lite, jag bjuder in Marcus också. Så jag ifrågasätter om det är din bandbredd eller vad det är som får ljudet att klippa så, eller om det är du som är lite full. Nej, men du känner mig att det är fram på funkar, va? Ja. Ja. Jesus Kristus. Så när ska jag få träffa din pojkvän? Is it right, baby? Yes. Du måste säga ja, älskling. Ja, älskling. Och han ser ut alldeles runt i en egen bild. Ja, jag har egentligen ett spel med lite action.
Det är stuntbike heter det. Men tänker du köra då? Det är klart att man kommer köra det. Men jag kör skiten antar jag. Okej. Okay. Nu jävlar ska du få se ett spel. Okej. Okay. Är det jag där uppe? Oh, jaja, kolla mig. Jävlar helvete. Jag vill hoppa ditt jävla eller. Jag ser ingenting. Vad menar du? Ser du inte mig hur jag motorbikar? Jo, jag ser dig, men ingenting händer. Bah, jag kör på ett djur. Jag har ingen aning vad jag ska göra i detta spelet. Du ser bara att du cyklar. Ja, jag vet. Det är rätt efterblivet. Så, ska jag vända nu eller vad fan händer? Jaja! Ja, jag visste inte att man kunde vända. Det där går rätt bra. Har du börjat om igen nu? Nej, ja, nu ja. Jag tror du kollar, det är lite lagg på streamen och det är rätt korta spel än så länge. Okej, kom igen. Nu vänder du. Åh, jävlar! Jag slår i taket. Fitt jävel. Okej, okay, för mycket. Lite mindre va? Okej, okay, jag vet fan vad som vad tanken är här. Hur steg är du? Jag har nog tryckat på knappen. Men Aj. Rätt fett spel. Okej, okay, prova en gång till. Bara för inte upp för tidigt. Vad fan händer om jag kör rakt in i vägen? Okej, okay, rakt in i vägen. There we go. Ah! Jag förlorade liv på det där. Okej, okay, skit i det. Och vänta, måste jag trycka precis innan den? Ah! Okej. Okay. Ah, men det var jävla vad du ska flyga i taket. Ditt jävla efterblivna mongel. Herregud. Okej, okay, men hur fan ska jag... Jag måste ju flyga till andra sidan på något jävla sätt. Hallå? Nu dör du. Nej. Flyg inte jävla högt. Men jag kan... Alltså, jag hade hoppat att jag kunde flyga högre, men det kan jag inte. Hej! Backa! Jesus Kristus, vad fan? Jävla fittdjur! Kan jag skjuta dem? Nej, det kan jag inte. Helt uppenbart inte. Okej, okay, prova igen. Jag tror inte jag har riktigt förstått idén med det här spelet, man ska säga. Ska vi se om man kan vända? Vända. Yay! Okej, okay, vända. Ska vi se. Vad fan lär man de jävla ankorna, eller vad fan det är? Ja, men ankorna dör då. Ja, det vet jag, men jag försökte, vad fan... Man kanske måste wheela på ankorna. Vänta lite, jag tror jag har det. Jag tror jag har det nu. Kom igen, kör ditt jävla mongo. Come on! Wheela! Ja, men det gör jag, men... Skitsamma. Nu jävlar. Okej, okay, bra. Det är så jävla dåligt. Jag vill bara testa en grej så... Ja, just det. Nu... Okej, okay, coolt. Okej, okay, jag ska prova wheel över de jävla ankorna. Ja. Ah! Alltså, jag fattar inte det jävla spelet. Wheela nu då? Ja, men jävlar. Du tittar på försenad häst. Du har lite lagg på Twitch. Du måste hoppa över han kan. Ja, han kan inte hoppa. Det är det som är grejen. Han kan bara stegra. Ja, men du får inte hoppa så högt. Alltså, jag kan inte hoppa... fuck. Jag kan inte hoppa. Någon... Hallå, CP, vänd! Hallå. Jesus Kristus. Okej, okay. Alltså som sagt, jag önskar att jag hade kunnat hoppa, men det kan jag inte. Jävla ankskitar! Herregud. Vilket jävla u-landsspel. Okej, kör ditt jävla mongo. Jag har försökt att dra ner den i luften och styra ner den lite grann. CP-jävel. Okej, vi går tillbaka. Ja, det är jävligt mycket. De har väldigt mycket sammanhästat.
Vänta lite, vad fan... Softboard. Pro tennis. Nej, softboard. Nej, ingen softboard. Det står ju det. Står det? Du missade det. Åh, oh, softporn adventure! Ja, ja, klart. Den kör vi. Ja. Den tar vi, sa polisen. It's getting a bit erotic nu. Detta lär ju vara textäventyr dock. Finns ingen chans att detta är grafiskt. På något sätt. Run that shit. Now we play the waiting game. Vem pekar då? Va? Du står bakom något med andra. Nej, alltså det är streamat på Twitch. Så jag har ingen aning om någon människa joinar där. Okej, okay, jag ska testa det här hästpisset. Stormy, rum and ginger. Jag gillar inte ginger. Okej, here we go. Nu jävlar, nu börjar erotiken. Do you need instructions? Fuck yeah. Så det är jävla lag på ljudet och spelet? Ljudet, din och min mikrofon är relativt real time, men när du tittar på Twitch så är det en stream. Så jag laddar upp det till deras server och de laddar det vidare. Men du kan rent tekniskt få så 60 000 folk som tittar samtidigt. Utan att du... Ditt ansikte rör upp på sig vid. Nej, det vet jag. Laptopen är skitsla. Jag måste köra det på en snabbare dock. Men grafiken flyter på precis som man förväntar sig på en 64. Mm. Okej, året är 2020. Intressant. Det är ett år sedan. Okej, så det var förra året då, innan covid. Yeah, the skies are green with... The skies are green with plateau. Shit. Doubling. Ja, vänta. Resten stämmer ju. Interest rates are doubling annually. The world has become weird and bizarre. The demands of life has become too much to bear. At the succession of a friend, you've decided to vacation in the notorious gambling town Lost Vegas. Where women and games provide maximum diversion for the downtrodden workaday man. You set about to fulfill your erotic fantasies, seduce three women before you return. As the game begins, you find yourself in a sleazy rundown bar. Check your wallet and you'll find $1,000. 2020, $1,000 är inte så jävla mycket då. Ett gram cola i USA kostar så flera hundra dollar. Jag går sen andra sidan. Just saying. Då 30 euro, det är 400 spänn. Det är ändå 10 000. The three women await you, but first you will prove to be quite a challenge. So be resourceful and don't leave the area unexplored. Okay, fuck yeah. Nu jävlar. Let's do this. Nu starts the boom boom. Oh.
Okay, I have read it and I have a good understanding. Sometimes you will be asked for yes or no questions, yes, no, yada, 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 yada. Jag vet, men där, som sagt, du kommer inte se någon grafisk fitta. Förväntar jag inte det. Eller kanske. 64, jag har inte förväntat. Ja. Okay, we're done with this. Come on. Let's do this thing! Hooah! Blackjack is an age-old gambler's favorite, also known as 21. The object of the game is to get a card total equal to or less than 21, and greater than the dealer's total. Seriously, I'm gonna fucking play. No, suck a dick! I'm not stooping to these levels. Give me something, what the fuck was it called? Commando. Commando, I want to play. Vad för? Vilken jävla deal du? Guyana Sisters? Ja. Ja, för jag har redan spelat det idag, så jag vill spela någonting annat. Die alien slime. Ja. Castle of Midor. Big Ben. Det låter lite på också. Crazy cars. Crazy cars. Ladda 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 ladda. Okej, den här jävla ginger rum guy, men så jävla kass jag på. Med tanke på att jag inte har någonting annat fel i lägenheten. Så, hyfsat. Crazy cars. Nu jävlar blir det rave. Nu jävlar.
det är inte hur fort utvecklingen går inte 20 år. Detta är 40. Det är galet. Ja. Det är 40 år gammal teknologi. Är det inte vad jag är klar på? Den släpptes... vad fan släpptes den förresten? 80... Den är nog 30, 35 eller 38 eller något sånt år gammal. Ja, det är jävla mycket. 40 och 38. Ja, det är en jävla skillnad. Men om du kan bortse från det. Men... Vem fan är det där hos dig? Bara jag. Nej, ja, det är kanske några rundgångar eftersom jag har Twitch-streamingen på, som sagt. Jag försöker ordna mina badges så att jag kan få så jag kan börja få lite perks. Man kan få människor att donera och sånt till när man gör roliga spel. Tänk köra det som en sån kvällsgrej, lite sån del av meditation, att man går hem och spelar lite datorspel och så ger folk en lite pengar. Men då ser man verksam oro. Ja, det är schysst, jag har lite extra knäck. Och jag menar, jag har ändå lite lustig humor. Jag tror ändå att en del människor hade velat följa det. Så varför inte? Så jag började spela, det är ett sånt free to play spel som heter Call of Duty Warzone. Som är riktigt jävla schysst, om man blir så fallskärmdroppad någonstans och sen är det sånt en mot alla. Riktigt coolt. Riktigt coolt. För svårt som fan. Jag tror Anton, tycker man borde spela introt lite grann innan man drar igång spelet. Eftersom det är cracket. Not cheating. Press fire and start. Fuck yeah. Ja, ja! Nu snackar vi sportbilar! Madonna Crack. Här är deras toppmodell av bil. 300 hästar. Mercedes 560. Ja, nu jävlar kör vi. Kom igen killar, vill du resa med mig eller? Jag tror inte det. Jesus Christ. Så det som naturtroget det där var. Det är nästan som att köra bil på riktigt. Speciellt med att den hoppar. Ska bara hoppa över den eller? Oh. Herregud, det är verkligen som Grand Theft Auto. Kom igen. Kör hoppa. Ah, den hoppar när man kör. Okej, that makes sense. Fuck you. Finns luck nu, va? Kom. Kom igen, gå över. Here we go. Fuck you. Nu kickar jag av. Du tittar på en gammal stream. Nu jävlar hemma, grejer, ska du säga. Kompis. Jävlar. Fitt jävel. Ja, men sug en kuk! Jävla hora! Fuck you! Jag vill säga dig spelare! Kom igen, kör jävla apluder! Alltså jag fattar inte varför bilen hoppar! Det har jag aldrig sett ett annat bilspel! Tycker du på space eller? Nej, bara joystick! Tycker du på space? Det går inte göra! Tycker du space? Game over! Thanks fucking god, that was stressful! Ja, den grafiken. Jag tänker låta den bilden stå ett tag. Jag tycker det är fan. Rips. Åh shit, vi skulle ringa morsan också ju. Jag har inte ringt henne. Jag pratade med henne. Ja. Allt annat och så. Jag ska ringa till morsan.
Sen nu är du på Börgren igen. Nu är jag tvärsäkt på att du är på Stöldberg. Vad är det? God jul, morsan. Det är inte bara, fan inte bara på mig, för det är på Andreas också. Ja, du kan inte se, men du kan höra han. Ifall jag adopterar bort skogen. Ja, vi har försökt. Sena bort, hjälpte inte. Jag sitter med Daniel på tråden, Andreas på tråden, och Daniel har precis gått hem. Vi har käkat julmiddag och nu sitter vi och snackar skit. Det får du också ha, mamma. Ja, det är Andreas, han är helt sepskadad. Okej, okej. Kul. Hälsa tillbaka. Ja, ja, choklad funkar alltid. Till det här, ja. Ja. Ja, ja. Chris blev jätteglad över oss. Ja. Ja. Och sen jackan du gav till han för typ 2 år som passar perfekt nu. Ja. Nej, men det blev skitbra. Men helt plötsligt dök den helt upp i garderoben för en stund. Men den passar mig fortfarande. Han använder den jättemycket. Mm. Ja. Det gör vi. Sköt om den, mamma. Puss, kram. Hej. Tada, okej, löst. Jag glömde att ringa henne. Jag ringde dig istället för henne. Jag bara, vänta lite, först ska vi ringa Andrea, som glömde jag helt och hållet bort. Den enda affären som får lov att vara öppen på grund av covid är mataffären runt hörnan som ser ut sprit, stängde för 10 minuter sedan. Motherfucker.
Alltså jag saknar alla mina absolut favoritspelare. Jag kan inte ha en på 64. Så Wizards of War spelar jag skit om. Men man hoppar på så jag tycker det är så bra. Jag går inte ner på den andra. Emil, en annan grej. Om du tänker knulla Andreas i världen i natt. Så är det för att du försöker rumma lite. Jag vet att ni killar bara kör på utan någonting. Lite olivolja eller du vet så. Kanske. Snacka jävla kedjolja. I värsta fall liksom. Ja, alltså. Du på flertalet olika sätt. Jag har inte ordentligt på kontratan. Han är så jävla, han är så jävla bra, van vid att få någonting i hållet. Katakoddar i Mars. Kommer jag ihåg att pussarna alltid sa det. De stack i ögonen och stack ut om katakoddar i Mars. Alltså vi är innavel. Fett. Vadå, du sa cirklar på diagrammet och så här. Så. Thomas då, han har sitt snäktforskare och så sökte han på datum. Det var 1985. Ja. 05-20, någon sån här. Ja. Då finns du,
jag och Peppe på samma adress. Men vi har inga föräldrar. Det är bara du, jag och Petra som bor på den adressen. Ja, fast det måste vara något fel på din släkttavla. På min släkt, den versionen jag har, så säger jag... Du, ja, du... Alltså, nej, alltså, vänta, vänta, vänta. Vänta, vänta. Jag har kollat ögonblick, alltså den dagen, Skatteverket. Ja. Så har vi inga föräldrar. Mamma bor inte hos oss. Pappa bor inte hos oss. Vi bor i lägenheten ensam. Okej. Okay. Ja, enligt Skatteverket, just den dagen. Okej. Okay. Det låter som de har gjort någonting fel. Ja, nej, men det är säkert att musen kan skriva hos farsen. Så de har lägen. Det är inte så som är en lapp ut som skriver. Okej. Okay. Så det var något skumt. Men skitsamt, så han sa det bara, när jag sökte efter dig, Maredo, så fanns jag inte. För att han hade glömt att stå på den. Ja. Det var enkelt. Ja. Ja. Och sen så hittade han mig. Men det är inte mina fel. Okej. Okay. Ja, skitskumt. Ja, alltså han borde säga, vi har ju någon snubbe här nere i Holland som släktforskare, han Jörgen, vad fan han nu heter. Jörgen är Nygren. Ja, precis, Nygren, ja. Och han, hans diagram är ju rätt överskådligt, där står alla våra föräldrar med och... Ja, men det finns ju på den här också, det var ju bara att när han sökte sig inte på något. Ah, okej. Okay. Ja, så när alla finns med förutom någon, den är okänd. Okej. Okay. Problemet är så att från... mitten, slutet av 1700-talet. Ja. Där började den riktiga kyrkoböden, vi säger. Okej. Innan dess så fanns det inte jättemycket kyrkoböden. Spelade du inte var i. Då, då fanns det ju adels. Ja, ja. Okej. Okay. Du kan hitta adelsräckan är till exempel. Det är ju ordet. Mm. Nu måste de vara adel. Hej, Leif Jihetski! Vem är gästen? Det är Marcus. Hallå. Hallå, ja. Hallå, ja. Det är jag som är häst. Varför kan vi inte se din kamera, häst då? Du visar din sköna kropp för oss. Ja, hon ser god lag. Mm. Ja. Ja. Det är
rum and ginger. That's right. Yep. That's a lot of your plate. Kan inte gå ut och lägga för lite sol på taket eller någonting? Det är väl rätt varmt, men det är fortfarande. Okej. Ja, det är verkligen värre att sola när man är somnad. De mörkblinda när man får sked. Hej, förresten, det är Marcus. Jag streamar min Commodore 64 på Twitch just nu. Ah, Call of Duty. Nice. Gärna, gärna. Mer gärna. Jag lär mig jävligt mycket eftersom jag fiskar. Jag började ta fram lite mer teknik hos oss, så det började faktiskt bli bättre. Det senaste spelet jag gjorde i Warzone fick jag in 3 kills eller så. Come on! Du måste, det är free for play, du vet det va? Warzone är free for play, så man, du kan hålla den där och spela. Du har 3 spelare. Du har 5 man. Hotel, Fitzpanel. Köp ett Playstation, nu. Nu har jag köpt ett Playstation. Det är ungefär svaret på mitt hem. Una Playstation. Por favor. Por favor. Ja, det känns som att vårt rad är ganska hyfsat. Ja, jag har lite mycket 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 mycket. Det är så jävla lustigt. Som sagt, han tog ut för dig. Och då tänkte du, ja bra, då ska jag knulla han. Nej, jag sa nej till det. Ja. Han blir knulla för det. Och ja. Han hade ju kunnat få nej sånt. Ja, typ. Så AIDS är inte dåligt. AIDS är lite jobbigt ibland. Ja, AIDS går inte över 7 dagar. Alltså, men alltså grejen är så här. That's like, ingen som pratar med om AIDS. Det är sant. Jo, så är det fan, det är ingen som pratar med.